kör vi. Välkomna till dagens Brexit-möte, eller på att säga. Jesper Örn heter jag, ansvarig för internationell affärsutveckling och handel här på Handelskammaren. Ja, det är väldigt kul att det faktiskt ändå är en del folk här. Det är 75 personer tror jag här idag. Jag sa just det tidigare att vi hade en inbjudan innan folkomröstningen 2016. Då fick vi ungefär 2 anmälda. Sommaren precis efter, det vill säga 2 månader efter, då var det 160. Och så har vi haft lite upp och ner. Och nu så tror jag att en del kanske har, man får säga så, tröttnat lite på processen. Jag vet inte om någon, är det någon här som känner igen det man vill visa med den här bilden? Har någon sett det här klippet? Ja, det har ni. Ja. Jag kunde inte låta bli, för jag tycker att det är en perfekt början på det här. Nu ska vi se här. Få lite betänketid. Där. Writer. Här har vi. Tystnaden läggs. Did everyone come on this wrong side, Prime Minister? Any resignations today? Nej, men det är väl lite så en del av oss känner, som sagt. Men jag är glad att intresset för Brexit liksom fortfarande brinner hos en del av oss. Man kan väl skämta om de mest allvarliga ting, för det är ju faktiskt inte något roligt alls. Men vi kommer komma in en hel del på Brexit, hoppas jag. Agendan för dag, klockan 3:30, några minuter över. Vi kommer köra på fram till 5:00. Vi kommer köra en liten kort introduktion från min sida. Sen så har vi Henrik Isaksson här från Kommerskollegium som är Brexit-samordnare som ger oss en uppdatering. Och sen kör vi ett litet panelsamtal. Då har vi med oss Anders Ekblad från Volvo, Brexit Lead. Mycket annat också på Volvo Group Strategy. Och vår egen Peter Hellman som är mer expert kopplad till tull och export-importteknik. Och sen självfallet att vi öppnar upp för frågor. Är det någon som alls har några frågor kring Brexit? Nej, okej. Okay. Ja, vi får se om det blommar. Ja, Volvo har en del frågor. Men du får ställa en del frågor till publiken här så kanske det kan besvaras. Jag ska också säga en del kanske den har träffat på eller talat med. Vi har SVT Väst här och en Frida Björk. De vinkar där bak. Och Frida har talat med några företag, sen så är det också intressant att få tala med fler och framförallt skulle jag säga SME, små och medelstora företag som gör affärer med Storbritannien och kan tänka sig att uttala sig kring sitt case, utmaningar och så. Då får ni gärna meddela mig efter seminariet och då kan jag förmedla era kontaktuppgifter till Frida. Frida kommer att gå precis vid slutet, men säg gärna till mig. Så får ni kontakt med Frida. Lite kort kring Handelskammaren bara. Hur många har varit här tidigare? Ställer jag alltid frågan. Ja, en del. Det är bra, vi har fortfarande en del som vi kan få in som medlemmar också. Men det här är Handelskammaren. Jag säger alltid det är ungefär 2% av Handelskammaren. Vi är närmare 3000 bolag. Och har en väldig massa olika bolag inom olika industrier. Kan ta upp exempel som, jag vet inte om det är någon som har cyklat hit på en Ecoride idag. Min favoritfråga. Det brukar vara en massa. Nej. Någon som kör en Volvo lastbil. Buss. Bil. Ja, någon sån här svag hand. Okej, okay, Anders. Jag har fortfarande jobbat på. Jag trodde det var din stad. Men okej. Okay. Och vad händer här då? Jo, men vi har, det är ungefär 20 000. Det är mer än 20 000 människor som träffas här årligen. Och ni är alltid som medlemmar mycket välkomna in i våra lokaler. Bara mingla i lokalerna, träffa andra bolag. Ett tusental, 1500 som utbildas. Vi har strategi och taktikgrupper, nätverksgrupper och sitter här varje dag. Så att ni ska se det här som er mötesplats.
Sen så jobbar vi ju en hel del också med inte bara handelspolitik utan politiska frågor. Och en brinnande fråga just nu har min kollega Marcus hand om. Och det där var fel bild. Får jag ta det först? Okej, okay, då tar jag det först. Ursäkta. Men jo, naturligtvis. Ni ska också gå in alltid på hemsidan och se vad som pågår på kalendariet. Det är dels en massa internationella utbildningar. Men sen så har vi också ett par riktigt intressanta resor på gång. För det som är startup-företag inom ICT, det vill säga information- och kommunikationsteknologi. Eller kopplat till fordonindustrin, mobility. Så kommer jag ha en resa under 2,5 dagar till acceleratorer i Berlin och Leipzig. Där kommer man också faktiskt som startup kunna pitcha för ett investerarprogram som kallas ABX. Sen så kommer vi i slutet av januari att ha en resa till Västafrika som vi kör i samarbete med ambassaden nere i Abuja, Nigeria. Också med en Sweden West Africa Business Association och NGOs där nere som är kopplade till Kinnevik. Det kommer vara under 4 dagar, så om man är intresserad av Västafrika, Nigeria och Ghana att utforska det närmare så får ni också hojta till mig efteråt. Men där har vi den politiska delen, Marcus. Ja, vi fick en liten teaser. Men nu... Ja, du fick 173 sekunder på dig. Ja, jag jobbar med infrastrukturfrågor här på Handelskammaren. Är du med? Nej. Och mycket av mitt jobb handlar just nu om höghastighetståg eller snabbtåg. Och där har den väldigt mycket de senaste 2 veckorna bara. Först så gick Liberalerna ut och sa att de inte längre är för det här projektet att bygga nya stambanor. Någon dag senare så svängde Kristdemokraterna också ut och sa samma sak. Och sen var vår vd då ute i pressen i DN här och inför Göteborg och många andra medier också och pratade om varför vi på Västsvenska Handelskammaren tycker att det är en bra idé med nya stambanor. Ni ser då, det främsta skälet är att det finns stort kapacitetsbrist i Sverige. Vi behöver mer järnväg. Och specifikt för oss då så handlar om regional pendling. Om vi fick till en ny järnväg så skulle det vara 25 minuter till Borås, ytterligare 25 minuter till Jönköping. Och från Jönköping skulle det vara 25 minuter till Linköping. Och det här är då städer som idag inte har någon järnväg mellan sig. De skulle helt enkelt få regional pendling i Götaland. Man pratar mycket om att ja, men det här är bara en satsning för storstäderna. För de som reser mellan Stockholm och Göteborg och Stockholm och Malmö. Men ungefär 75% av de som reser på den här järnvägen pendlar regionalt. För våra medlemmar och företagen så underlättar kompetensförsörjningen. Man kan driva företag i Jönköping och rekrytera folk från Göteborg. Det är väldigt svårt att göra. Man avlastar den befintliga järnvägen. När de här snabba tågen försvinner så blir det mer plats för pendeltåg, regionaltåg och godståg. Och så framförallt, men något som får mycket uppmärksamhet i media, det är att ja, det blir svårare för flygen att konkurrera. Nästan alla kommer välja tåget, för det kommer vara snabbare än flygen. Man ska till och från flygplatserna, man ska till insäkningen och så här. Ja. Så tåget, de flesta kommer att välja tåget helt enkelt om man bygger de här järnvägarna. Och det kommer att avlasta storstäderna. Men vad var då, som Liberalerna, Kristdemokraterna och tidigare också Moderaterna har sagt nej till nu då? Jo, men man har redan bestämt, det beslutat att man ska bygga 3 sträckor på den här järnvägen. Malmö och Hässleholm är bestämt, Stockholm och Linköping är bestämt och Göteborg och Borås är bestämt. Det ska man bygga och det vill de här 3 partierna inte avbryta. Så vad de egentligen har sagt nu är att vi ska inte bygga samman den här järnvägen. Vi ska inte få en sammanhängande järnväg. Vilket vi då tycker är väldigt dumt, för nästan alla de här nyttorna försvinner då om man inte bygger samman. Stickspår har inte riktigt samma effekt som fullt utbyggd järnväg. Man pratar mycket om att ja, men det är för dyrt, det kostar 230 miljarder. Ja, det gör det, men det är då helheten som kostar 230. Man har redan då beslutat att göra en sak för 110 miljarder, så det som återstår är 120 miljarder. Så att halva beloppet är nästan redan bestämt. Ska man då inte bygga klart där? Det tycker vi. Så kan man ha invändningar, några vanliga mot det här. Ja, men är det inte bättre att rusta upp och bygga ut det befintliga järnvägen? Det skulle kosta ungefär 130 miljarder kronor i ett första skede. Och så säger Trafikverket då att ja, det i praktiken så innebär att man flyttar flaskhalsarna.
efter några år, något decennier, så måste man bygga ut de återstående sträckorna också för lika mycket. Så totalt skulle den investeringen kosta ungefär 260 miljarder kronor. Och då skulle man bara få, man skulle få fyra spår mellan Hallsberg, Laxå, Töreboda. Och där bor det inte så jättemycket folk, men det bor mycket folk på Rås, Jönköping, Linköping. Så där får man helt ny marknad då för resenärer. Är det inte bättre att bygga ut vanlig järnväg istället? Eller bygga vanlig järnväg? Höghastighet, det låter väldigt dyrt, och det är väldigt dyrt. Kan vi inte bygga vanlig järnväg istället? Då visar Trafikverkets prognoser att, ja, att bygga en järnväg för 320 km, den svarta grafen här, det är lite dyrare än att bygga för den lägre hastigheten 250 km timmen. Men när man bygger för den här höga hastigheten så bygger man på ett annat sätt, så man får mycket, mycket lägre underhållskostnad. Så redan 20 år efter att tågen har börjat rulla så har den ackumulerade kostnaden för det billigare bygget då gått upp så pass mycket, så att tror man att järnvägen ska hålla mer än 20 år så är det dyrare att bygga det billiga alternativet. Så därför menar vi då att en bygg för det som har lägst livscykelkostnad, bygg för 320 km, då går tågen snabbare, fler kommer att fälla tåget och det är billigare. Så det här jobbar jag mycket med. Och det påverkas inte så mycket av Brexit. Du vet, alltså man vet faktiskt inte alls vad Brexit kommer att påverka i huvud taget. Så det kan nog komma mycket överraskningar. Men in på Brexit, ska vi se här nu på den. Går bra. Ett fel håll. Tvärtom. Där, så. Jo. Brexit, en viktig anledning till att vi sitter här idag, och vi har ju som sagt från handelskammarens sida, vi har informerat, vi har haft informationsträffare kopplat till Brexit under nu ungefär tre år. Det är ju detta. Det här är från vårt västsvenska exportindex. Nu är det ett år gammalt. Jag kan också säga att det går ut ett nu precis här i dagarna. Och om ni får det så uppskattas det mycket om ni svarar på det. Och det är att vi har sett att, vi ser på den här stapeln, och västsvenska exportindex har ungefär 260 respondenter, går ut ungefär 400 bolag. Frågan här var, hur exponerat är ert företag för Brexit? Visar de här staplarna. Vi ser det här i procentenheter. Den här bild som inte är med här, men som har spretats, det var att vi såg då för ett år sedan att det var ungefär 75% av dem som var exponerade för Brexit, det vill säga som har handel med UK, som de facto inte hade påbörjat ett arbete med att se över riskscenariot, börjat att förbereda sig. Det är känslan idag att det är något fler bolag. Jag tror även att de som är rejält exponerade har väl förberett sig betydligt mer. Men det har väl varit vår farhåga, att man faktiskt inte har satt sig ner och förberett sig i den mån som man faktiskt kan. Det kommer vi komma in på idag. Men vi ska ge också en liten försmak från er sida innan Henrik Isaksson från Kommerskollegium kommer upp och innan panelen. Så jag skulle vilja be att ta upp mobilerna om någon har en mobil. Ja. Och om ni kan gå in på menti.com. Vi ser att vi också har en kod här. När ni går in på menti.com så slår ni in 877620. Första fråga är alltså, vilken är din syn på Brexit? Rosanna, alternativen. Då ser vi. Bra för EU. Okej. Okay. Dåligt för alla parter. Bryr mig inte längre. Den är ju faktiskt ganska liten fortfarande. Den är fortfarande underhållande alltså. Ja, men det är övervägande bra. Det är några som tycker det är bra för EU, bra för Storbritannien, men de krymper. Ja, men då ser vi nog, det är värt ändå att hålla seminariet tror jag. Och om vi går ner vidare till nästa fråga. Vad tror du kommer att hända? Avtalet är Brexit, hård Brexit längre fram, mjuk Brexit längre fram. Brexit kommer inte att hända något annat. Ja, du Volvo. Det kommer bli så här. Det är ju en övervägande del som faktiskt tog på en avtalslös Brexit 31 oktober. Jag skulle
sätta många hästar på. Det kommer att flytta fram. Mjuk Brexit längre fram. Ja. Då ska jag att ni är oroliga. Två frågor kvar. Har du ditt företag förberett sig för Brexit? Om man nu alls arbetar med Storbritannien. Så gott kan. Vi har inga affärer. Svara lite. Lite konstiga svar egentligen. Så gott vi kan. Vad betyder det på skalan? Och det var jag som kom på svaren. Men, ja. Bara lite. Vi har, ja, men de flesta har ju också. Det är en tiondel som inte har affärer med. Men det är bra. Vi ligger ju betydligt bättre än enligt vårt exportindex i den här gruppen. Avslutningsvis, vad är du mest orolig för vad gäller din egen affär? Högre tullar, längre leveranstider, ökad byråkrati. Kan man välja flera? Vad sa du? Nej, får bara välja en. Menar du att det finns flera utmaningar än en? Ja, okej. Okay. Den hade inte jag med på min lista, men okej. Okay. Det här är väl den som man tycker är absolut mest allvarlig. Ja. Din mikrofon hörs. Hörs den inte? Nej. Nu så. Bättre. Men jag har hört mig. Ska vi ta om frågorna? Nej. Längre leveranstider, ökad byråkrati och pappersarbete absolut bäst. Bra, men då har du ett underlag. Henrik. Då så välkomnar jag Henrik Isaksson upp på scen. Får en liten applåd tycker jag. Nu hjälper jag dig så att du i alla fall hörs. Nej. Hur ser jag? Den är inte på. Nej, det ordnar vi. Hur ser jag? Sådär. Du trycker på. Det var det inte. Jag vill om vi har någon tekniker på. Nu så. Här. Ja, nu hörs du. Bra. Eller hörs du? Ja, nu ja. Hörs du bra. Då så. Vi se. Ja, hej, jag heter Henrik Isaksson och jobbar på Kommerskollegium med att samarbeta eller samordna vårt arbete med Brexit-frågor. Och det är en del av det arbetet där jag har varit ute ganska mycket i landet och träffa företagare runt om på olika handelskammare och så och försöka informera om detta knepiga ämnen. Och jag tänkte först bara säga för de av er som inte vet det att vad Kommerskollegium är för något. Vi är då en myndighet i Stockholm som är Sveriges myndighet för utrikeshandel överhuvudtaget, för EUs inre marknad och för handelspolitiska frågeställningar. Och eftersom vi håller på både med inre marknaden och med den yttre handelspolitiken, alltså handeln med tredje land, så är det ganska lämpligt att vi har en ganska viktig roll i det här arbetet med Brexit, eftersom det handlar om ett land som är på väg att gå från att vara en del av EU till att inte vara det och därmed påverka både EUs regelverk och de regelverk som finns utanför. Så att jag och uppemot 25 av mina kollegor, vi är totalt 90 stycken, har jobbat på olika aspekter av Brexit de senaste 3-4 åren. Bland annat har vi gjort den här utredningen och mycket av det jag säger bygger på den. Den här levererade vi till regeringen för 1,5 år sedan. Och den handlar om, som min presentation kommer att göra, mest om vad som händer bortom det omedelbara kaoset som gäller nu. För väldigt många pratar mycket om vad händer om de nu lämnar sista oktober. Vad händer dagen efter det? Vad är det som är väldigt konkret och tydligt och som slår till bums? Men de andra talarna kommer då prata lite mer om det. Jag kommer prata lite mer om det här på lite sikt. Det som är lite ännu svårare att säga, som är svårare att ta på, svårt att kvantifiera och sånt, men som definitivt påverkar företagen också. Det är därför den här rapporten heter efter Brexit. Varför visar en bild på nummer ett? Någon som vet? Någon som har hört det skämtet? Nej. Det finns ju väldigt mycket skämt om Brexit. Det är väl att det är britterna som lämnar, inte tyskarna eller något sånt. För att det är helt enkelt roligare då. Britterna producerar extremt stora mängder skämt relaterat till Brexit, som till exempel filmen du precis visade. Den här omeletten. Så här såg det Brexit. Ett av de 28 äggen i omeletten beslutar sig för att bli ett självständigt ägg igen efter att en del av en omelett i 40 år. Och det är svårt. Det är väldigt svårt. Det räcker inte så här att man vill göra det. Politisk vilja räcker inte. Det man behöver ganska mycket mer än
bara viljan att göra detta för att det ska lyckas. Den här frågan har du varit inne lite på redan, varför det är viktigt för Sverige överhuvudtaget, bara kort, liksom, varför sitter vi här, varför sitter ni här, det hade ni kanske inte gjort om det var Malta som skulle lämna, men nu är det Storbritannien. Så här viktigt är Storbritannien för oss i Sverige. Ett av våra absolut viktigaste länder för tjänstehandel, inte riktigt lika viktigt för varuhandel, men mycket viktigt för vår varuhandel också, som ni kan se här. Handelssiffrorna längst ner och rankingen högst upp i de här bollarna. Vad är det då vi säljer och köper till britterna? Ja, det är bland annat skogsvaror som ni kan se. Vi importerar mycket fordon. Det är då ofta japanska bilar. Japanerna bygger bilar för den europeiska marknaden i Storbritannien. Stor del brittiska varumärken, men det är en av de produkter vi importerar mycket från Storbritannien. Men det är ganska diversifierat olika slags produkter. Och på tjänstesidan, vi exporterar alla möjliga affärstjänster, olika konsulttjänster, IT-tjänster och allt möjligt till Storbritannien. Och importerar en rad olika saker också. Så att vår ekonomi och brittiska ekonomin är väldigt sammanflätad. Vi är ganska beroende av dem. Och det är därför som vi lägger ner så mycket kraft på att fundera på vad effekterna av Brexit blir. Som sagt, för det är inte Malta som lämnar, det är ett av de viktigaste handelspartnerna som kommer försvinna. Ja, det här är också ett sätt att se på det. Det är lite olika siffror, ska inte gå in på det i detalj, men den sista siffran är väl viktigast då. Vi beräknar att 66 000 jobb i Sverige existerar på grund av vår handel med Storbritannien, eller vår export till Storbritannien. De jobben hade inte funnits om Storbritannien inte fanns. Det betyder inte att jag säger att de 66 000 kommer försvinna, men en del av dem kommer säkert göra det. Det kan vi räkna med. Här har vi ännu större siffror. Svenskar som jobbar i brittiska företag och britter som jobbar i svenska företag, det är ganska många. Försäljningen är nästan 200 miljarder kronor om året för svenska företag som är aktiva på den brittiska marknaden. Ja, så det är mycket som står på spel. Då så blir jag också ombedd av Jesper att prata lite om varför överhuvudtaget är här och vad är egentligen bakgrunden till den situation vi hamnat i. Och det är ju då att man har haft en folkomröstning. För 3 år sedan, där britterna ju röstade för att lämna, som vi vet. En del gjorde det på grund av invandringsskäl. Man tycker det är för mycket folk från andra länder i Storbritannien. En del gjorde av helt andra skäl. Att man vill ha återfå landets självständighet och inte vill styras av andra, så att säga. Helt olika sorters skäl. Men tillsammans lyckades de här grupperna få ihop en majoritet och vinna, som ni vet. Ja, som sagt, de vann där då med 52% ungefär. Sen tillträdde Theresa May. Hon upplever att hon har väldigt dåligt mandat att driva det här framåt, så hon utlyser nyval, förlorar det och får ett ännu sämre mandat. Och har haft en väldigt svag och splittrad regering och parlament mot sig hela tiden, så hon har jobbat i ett väldigt tufft läge som videon nu visar det här, försökt illustrera också. Konstant motarbetad av den socialdemokratiska oppositionen i Storbritannien. Och till stor del också av sitt eget parti, vilket ju har gjort att det varit väldigt svårt för henne att komma någonstans. Men hon utlöste artikel 50, som är den paragraf i Lissabonfördraget, alltså EUs grundfördrag, som säger hur det går till om ett land ska lämna EU. Och när man gjort det så ska man ha lämnat inom 2 år. Då sätter vissa processer igång som ska vara färdiga inom senast 2 år. Och så satte man igång och förhandlade om ett avtal för att lämna EU. Ett övergångsavtal som skulle lämna under en period mellan det att man ut och det att man, eller mellan det att man lämnar och det att man helt kastar loss, om man uttrycker det så. Man löste flera av de svåraste frågorna, finansiella frågor om hur mycket vi är skyldiga varandra för olika utgiftsposter. Och den här väldigt viktiga frågan att britter som är i EU inte ska kastas ut, och EU-medborgare som är i Storbritannien ska inte heller kastas ut, utan folk som kommit innan och lämnar ska få stanna. Det har man också löst. Men sen allt och fasta på den här frågan. Och den tänker jag inte alls gå in på. För den skulle man lätt kunna prata i veckovis om. Allting faller med att det går inte att lösa frågan om den irländska gränsen. Och jag, som inte är tullexpert alls, jag försöker komma på något sätt att förklara det här för folk som tror att om man bara vill så kan man lösa det. Men då så har jag kommit fram till att det bästa sätt att förklara det för de som inte alls är insatt i det, som jag själv är. Om man tänker sig 2 personer som bestämmer sig för att förhandla om vädret. Båda vill ha bra väder,
det blir inte bra väder ändå. Med andra ord, det räcker inte med politisk vilja. Det räcker inte med att både vi och britterna vill lösa det, för det vill vi. Det går inte att lösa. Det är till sin natur inte möjligt att lösa så som man har tänkt sig nu. Och allting står och faller med det. Och det är det, för man kan inte både ha en gräns och inte ha en gräns på en gång. Det går liksom inte. Och det hade man inte tänkt på när man satte igång den här processen. Men det finns ett avtal där man försöker lösa det. Men avtalet har, som ni vet, röstats ner i brittiska parlamentet 3 gånger för säkerhets skull. Det går inte att få igenom brittiska parlamentet. Men parlamentet är intressant nog också sagt nej till att lämna EU utan ett deal. Man får alltså inte lämna vare sig med eller utan ett deal. Vilket ju komplicerar det hela. Och så har parlamentet då begärt och fått tillstånd av EU att förlänga det här som... Jag skulle egentligen inte stå här och prata om det här nu, för de skulle lämna sista mars. Men det gjorde de inte. Utan nu är det sista oktober de ska lämna istället. Säger de. Så tog Boris Johnson över i sommar. Det blir lite lättare på ett sätt, för Theresa May vill ju egentligen stanna i EU. Förhandlar ju vägen ut och det är ju mot sin vilja. Boris Johnson däremot var ju ledare för hela Leave-kampanjen. Han vill verkligen lämna. Så det blir, han har samlat folk runt sig som också vill lämna. Så att i den meningen så blir det ju lättare på ett sätt. Men verkligheten förändrar sig inte bara för att gänget runt den som man samarbetar med förändrar sig. Med en mängd olika politiska turer som man ska gå in på här slutade i något som heter The Benn Act, som är en lag som säger att Storbritannien får inte lämna sista oktober utan ett avtal. Det är illegalt. Men eftersom det inte finns ett avtal så skulle det i så fall tolkas som att då kommer de inte lämna. Eftersom den här lagen säger det, men Boris Johnson är väldigt oklar på den punkten. Han säger att jag ska följa lagen, men jag tänker ändå se till så vi lämnar sista oktober, vilket alltså är, han säger emot sig själv, det går inte. Han kan inte både följa lagen och tvinga igenom att de lämnar då. Det kan sluta med att han sätts i fängelse, det är faktiskt sant. Det finns en domstol i Skottland som undersöker möjligheten att fängsla premiärministern för trots mot parlamentet. Vi får se, men det är... De la fram ett nytt förslag i alla fall förra veckan för att försöka visa att de kan försöka lösa det här. Men det verkar ganska dödfött. Vi har tittat på det på kommerskollegium och bedömer att det inte skulle funka det de föreslagit. Och Theresa, eller vad säger, Angela Merkel, som är ändå den som har mest att säga till de här frågorna, talade om för Boris Johnson i telefon igår att det här funkar inte. Så det brittiska förslaget är nog dödfött. Så läget just nu är att vi vet inte vad som händer. Det kan vara så att det går ändå på något sätt få till ett avtal i sista stunden, eller så lämnar de med no deal, eller så gör de inte det eftersom de är i lag inte får det, men vi vet inte. Ingen vet. Det är bakgrunden till själva läget. Jag tänkte prata lite om substansen i det här, hur det påverkar företag. Så just den här då lite mer långsiktiga biten av det. För då tänkte jag utgå från de 4 friheterna på EUs inre marknad som alla företag och individer och så har också så länge man är med i EU, men som man då förstås inte har om man inte är med i EU. Så är det inte man är som Norge och nästan med i EU i alla fall, men det är en specialsituation. De 4 friheterna är då den fria rörligheten för kapital, för varor, för tjänster och för personer att röra sig fritt. Och de 4 friheterna kommer då försvinna när de lämnar EU. Men då tänkte jag först, jag tänkte visa kort vad de här 4 friheterna egentligen betyder. För de här påverkar, om ni gör business med andra länder inom EU så påverkar det här även om ni inte tänker på det. Egentligen inte ens meningen ni ska tänka på det. För sådana här saker är ungefär som hälsan tiger still. Är man frisk så tänker man inte på att man är frisk. Det första man är sjuk så man tänker på det med hälsan. Så länge det här funkar så tänker ni inte på det och då är det bra. Men det kommer inte funka när de lämnar. Om man börjar med kapital så tror vi att det här blir ett problem med minst. Inte så stora problem att betalningar och kapitaltransaktioner fram och tillbaka mellan Storbritannien och EU. För det finns en grundlagsskyddad rätt, skulle man kunna säga, i EU-fördraget att föra kapital fram och tillbaka mellan länder även utanför EU. Så det borde inte bli så stora problem där. Men det kan ändå bli vissa problem för beröringspunkter med andra friheter som till exempel finansiella tjänster och sånt. Så att det går inte att utesluta att det kan bli problem här också. Men vi tror att det blir minst problematiskt här. Vi har tittat jättenoga på det, för det är egentligen inte vi utan en annan myndighet, Finansinspektionen, som tittar på detta. Och där kan jag också nämna att jag var på ett möte för
några veckor sedan när det var ungefär 25 olika myndigheter med som alla jobbar med olika aspekter av Brexit. Den enda myndigheten som svarade ja på frågan är företagen som ni har kontakt med förberedda av Finansinspektionen. De sa det. Bankerna, finansinstituten, de är förberedda. Ingen annan myndighet gör bedömningen att företagen är förberedda. Tyvärr. Och det är varningstecken. Fri rörlighet för varor är kanske mest intressant. Vad som gäller där idag är huvudsakligen ett harmoniserat regelverk med olika tekniska regler, alltså produktregler som bestäms på EU-nivå. SGS-regler, det är alltså regler för handel med livsmedel och sånt. Och olika system som finns på plats för att se till att de här reglerna som finns verkligen följs. Det är det vi har i EU idag. Och det stöds sedan av olika sådana här halvt offentliga standarder som tar fram av de europeiska standardiseringsorganen där företagen kan delta och utveckla standarder för olika produkter. Det är det europeiska sättet vi har att liksom integrera vår europeiska marknad. Om det inte är harmoniserat, för det är inte alla produkter, till exempel enkla produkter som kläder och så, då är det istället ömsesidigt erkännande som gäller. Är det tillåtet i ett land så är det tillåtet i andra länder. Och på det sättet ska vi garantera att det blir en fri rörlighet för varor inom EU. Och sen har jag ett roligt exempel här på vad vi gör på Kommerskollegium för att se till att det verkligen håller sig så här också. Det finns något som heter 1535-proceduren. Och den känner ingen till, för den behöver man inte känna till, för den är till för att hindra handelshinder innan den ens uppkommer. Och uppkommer de inte så får man aldrig talas om dem, känner man till det. Det innebär att när ett land vill hitta på någonting som skulle kunna bli ett handelshinder så måste man meddela EU-kommissionen och övriga länder det. Och då kan övriga länder protestera. Och det här är ett exempel vi hade på det, att de lokala myndigheterna på Kanarieöarna tyckte att hoppborgarna som barnen hoppade på det var osäkra. Och ville hitta på egna speciella regler som skulle gälla bara på Kanarieöarna för hoppborgar. Och då reagerade mina kollegor och sa att sådana regler kan inte ni ha bara på Kanarieöarna. Då kan man visst tycka, varför kan man inte ha det? Men om alla länder i alla möjliga sammanhang inför egna regler för allting så har vi ingen gemensam marknad i slut. Då har vi fullständigt omöjlig situation för företag som måste anpassa sina produkter hela tiden vad de än ska göra. Det går inte. Mina kollegor protesterade och talade om för dem att det kan de inte, och skulle de ändå göra det så blir det förmodligen domstolsförfarande till slut. Då drog de tillbaka det. Inga specialregler för hoppborgar på Kanarieöarna. Sådana saker händer varje dag. Ingen märker det, ingen behöver märka det. Men det bidrar till att en massa hinder ni aldrig stöter på. För de uppkommer liksom inte från början. Sen har vi då fri rörlighet för tjänster. Det är huvudsakligen inte harmoniserat. Det finns ofta inga EU-regelverk för de här sakerna. Utan ja, undantag finns då finans- och transportsektorn och så bland annat. Men oftast är det istället ömsesidigt erkännande som gäller där. Det vill säga, är det tillåtet i ett land så är det tillåtet i andra länder. Ett bra exempel på det. Håller man på med e-handel med Storbritannien skulle jag vara lite orolig nu, för där vet ingen vad som kommer gälla. För vad som gäller idag är att om du säljer en vara, om du är svenskt e-handelsföretag och säljer till en kund i Storbritannien, så kan du göra det på samma villkor som gäller i Sverige. Och när det gäller leveranser och reklamation och alla möjliga grejer. Men vad gäller när de lämnar och svarar att det vet vi inte. Det finns absolut ingen som vet det. De kan utveckla sina egna regler som kan se ut hur som helst. Så att de här ömsesidigt erkännande, till exempel för e-handel och sånt. När det försvinner så blir det väldigt oklart vad som kommer gälla istället. Man kan inte längre säga, men så gör jag i Sverige. Ja, så gör vi i Sverige, men det gäller inte längre. Tjänstedirektivet är ett av EU:s största lagstiftningspaket som syftar till att få bort en massa handelshinder och försöka göra de som finns kvar så transparenta och begripliga och hanterbara som möjligt. Det kommer inte gälla i Storbritannien när de lämnar. Sen har man några... Ja, vi hoppar över den först. Fri rörlighet för personer. Vi ska ha en öppen arbetsmarknad i Europa där folk ska kunna flytta runt och arbeta i olika varandras länder. Det är väldigt relevant i Storbritannien eftersom väldigt många människor från andra EU-länder jobbar ju i Storbritannien. Även svenskar. Det är behäftat med ganska många praktiska problem som gör att det är svårt att gå från teori till praktik när det gäller detta. Bland annat när det gäller till exempel yrkeskvalifikationer. Att visa att någon från ett land verkligen har vissa yrkeskvalifikationer för att jobba i ett annat land. Sånt här är relativt praktiskt invecklat. Men då har vi något som heter, som också mina kollegor på Kommerskollegium jobbar med, Internal Market Information System. Det är helt enkelt nätverk av myndigheter i olika EU-länder som kan samarbeta för att snabbt säkerställa
Det är en sån sak som till exempel om jag är arkitekt och åker till London och vill jobba, så säger brittiska myndigheten, hur ska vi veta att du är arkitekt? Då kan man snabbt kolla vem är. Svensk och brittisk myndighet kan snabbt utbyta information, betygen kan skickas över, certifieras och visa att jo, den här personen är faktiskt arkitekt, så kan jag börja jobba. Det underlättar väldigt mycket för den fria rörligheten av människor att de här systemen finns och att det fungerar ganska snabbt. Sen har vi en tredje funktion som jag ska göra reklam för här som heter Solvit. Det är helt enkelt att om man ändå får problem, vilket ju många människor får, och det är framförallt privatpersoner då som får problem. Det kan vara att man tjänar sin pension i ett land och vill få hem det sen när man flyttar hem och ska bli pensionerad eller vad det kan vara. Så kan våra jurister hjälpa till med att försöka lösa det också. Det är alltid baserat på EU-rätten som inte kommer gälla när de lämnar EU förstås. Man kan nämna några horisontella saker också. Upphandling, det kan gälla både varor och tjänster. Ska vara utan diskriminering, så är du svensk eller britt eller spanjor och vill lägga in, försöka vinna ett kontrakt i Storbritannien hos offentliga sektorn, så ska du behandlas likadant. De kan inte behandla britter bättre. Det är samma konkurrensregler och samma regler för statsstöd som vi har i Europa. Och det är olika miljörelaterade regelverk som också är lika över hela EU. Ja, och vad händer då om allt det här upphör? Det blir ingen harmonisering längre. Alla de här harmoniserade regelverken upphör att gälla. Och de ömsesidiga erkännandena upphör också att gälla. Och det finns inget sånt här myndighetssamarbete som bland annat vi och många andra myndigheter är med på som ska se till så att det här funkar. Om det verkligen kör ihop sig så finns ingen domstol som kan gå in och tvinga fram en viss lösning. För de har ju ställt sig utanför EU och inte bundna av domstolen längre. Och då så har vi gjort en liten grafisk modell för att försöka förklara vad det här grundproblemet på något sätt. För britterna säger så här, det här är, gör inte så mycket, det är inte så farligt. För att vi förstår ju också, vi har varit med i EU sedan 1973, sedan dess har världen utvecklats jättemycket. Det finns en massa mer produkter, det finns en massa mer regler för de produkterna. Det måste regleras, vi kan inte bara lämna EU och inte ha några regler alls, för då blir det total anarki. Därför så tar vi alla EUs regler och så för vi in dem i brittisk lag, så har vi samma utgångsläge så att säga. Så att allting är reglerat så det inte blir vilda västern så att säga. Men problemet är att om man tittar på EU uppbyggt, så har EU en grund, skulle man kunna säga, botten. Där EU, vad heter det, de viktigaste EU-reglerna finns. EUs fördrag och domstolen och så som ska se till så att allt det här funkar. Sen ovanpå har vi olika övergripande regler, som till exempel REACH, som man känner till om man jobbar med kemikalier på något sätt. EUs stora kemikalielagstiftning. Eller yrkeskvalifikationsdirektivet som handlar om hur man erkänner att folk har rätt kompetens och så som man pratade om innan. Det är väldigt övergripande regler. Sen är det en massa väldigt speciella regler som till exempel EUs batteridirektiv som förklarar hur batterier ska fungera på väldigt detaljerad nivå. Då säger britterna, men vi ska ju ta detta så att vi kommer ha samma regler i EU så det blir ju inget problem. Problemet är att de menar inte det. De vill nämligen bara ha den röda och den gröna delen. Den här delen vill de inte ha. Om de ville ha den så skulle de gärna stanna i EU. Men de inte vill. De vill ju lämna. De vill inte vara bundna med EU-domstol och sånt. Så de säger, vi tar det där uppe så har vi samma regler, men det där vill vi inte ha. Och då menar vi, drar man bort den delen så rasar ganska mycket av det övriga ihop också. Så att även, dels är det så att de kan ju ändra reglerna. Varför de tar våra regler och har samma dag ett så kan de ju sen börja ändra det. Men även om de inte gör det så menar vi, nu är inte jag själv jurist, men jag har flera kollegor som jurister som säger att exakt samma lag i Storbritannien och i EU kommer ganska snart betyda helt olika saker. För det kommer tolkas olika av statstjänstemän och kommunaltjänstemän och domare och alla möjliga kommer titta på texten och säga det betyder så här. Så säger det betyder så här. Reglerna betyder olika saker. Och det är därför som mitt huvudsakliga budskap egentligen är att bortom det omedelbara kaoset som händer precis här och nu och det som sker vid gränsen som är tullar och jag så, så blir det permanent för all framtid svårare att göra här med Storbritannien på grund av att det blir osäkrare. Det betyder inte att det blir omöjligt, för vi handlar ju med USA och Kina och alla möjliga andra länder som står utanför EU. Men det betyder att det blir svårare. Och det kommer man inte ifrån. Så länge man inte längre har en gemensam rättsligt system att stå på så blir det mer osäkerhet.
Och bara ha kvar några minuter. För att illustrera den här osäkerheten också. Om de inte är med i EU:s inre marknad, då är de ännu med i världshandelsorganisationen, World Trade Organization, WTO. Och vad gäller där istället? Jo, då finns det ett antal avtal i WTO som reglerar handeln och som syftar alltså till att hindra att det uppstår handelshinder. Det finns ett som heter GATS, det gäller handel med tjänster. Om man jämför det med vad som finns i EU så är det mycket svagare. Det betyder att en framtida brittisk regering kan, om den vill, införa massa hinder för tjänstehandel. Om den vill. Det vet vi inte om den vill. Det där är en av osäkerheterna finns. GPA är ett avtal som reglerar upphandling. Det är också mycket svagare. En framtida brittisk regering kan säga att från och med nu får bara brittiska företag lägga in upp anbud på att bygga skolor i vårt land. Det får inte utländska företag göra. Till exempel, de kan säga det eller inte, det vet vi inte. Det kan de inte göra idag, men det kommer de kunna sen. Det där är ett avtal som gäller subventioner. En framtida brittisk regering kan börja ge sina egna företag väldiga subventioner så utländska företag kan konkurrera, eftersom det är svårt att konkurrera mot någon som har staten i ryggen och som hela tiden får pengar från staten. Det kan hända igen, men det, återigen, vi vet inte. Men det blir liksom en permanent osäkerhet. Och ibland saknas det regler helt. Jag återkommer till det där med e-handeln igen. Inom WTO finns inga regler om e-handel, digitala frågor, för WTO bildades 1995 och har inte uppdaterats sedan dess, och det var inte e-handel någon stor fråga. Med andra ord, för den som undrar vad kommer gälla när jag har e-handlat i Storbritannien i framtiden, så finns det inget som helst svar, tyvärr. Handlar någon annanstans. Vad sa du? Handlar någon annanstans, det är ett svar. Men om man nu ändå vill just sälja eller köpa från Storbritannien, då blir det svårare. Och det är just en av poängerna, tror jag. Det jag tror, det här, det är inget, man får inte överrätt om katastrofen. Jag tror många företag kommer göra att tänka så här. Om man har två leverantörer, en i Tyskland till exempel och en i Storbritannien, som är ganska lika på många sätt, då kanske man hellre väljer tysken, om de i övrigt är lika, för att slippa den här osäkerheten. Eller om man ska välja, nu ska jag expandera till en ny marknad, Storbritannien eller Frankrike, och de återigen är ganska lika, om de är det. Varför inte välja Frankrike då för att slippa en del av den här osäkerheten? Slutsatsen, möjligheten att införa handelshinder för framtida brittisk regering ökar radikalt. Det är inte säkert de gör det, men de kan göra det. Och den osäkerheten skapar ju vissa problem. Sen har vi då också tittat på lite bara, vad kan man göra för att mildra de här problemen? Och vad vi kommit fram till är ju att det bästa man kan göra är, nu har jag ingen sån här. De där tre norska och de där andra flaggorna där uppe, det är det bästa de kan göra. För det illustrerar EES-avtalet som är mellan EU, Norge, Island och Liechtenstein. Skulle de gå med i det, då löser vi de flesta av de problem jag pratar om. För då är de i praktiken med i EUs inre marknad, bundna av EU-domstolen. Då lämnar de i praktiken ifrån sig rösträtten, för det är det Norge har gjort. Norge har i princip sagt, det är så viktigt för oss att kunna handla fritt med EU, så vi låter er bestämma över vilka regler vi ska ha i vårt land. Vi ger upp på självbestämmande för ekonomisk vinst, så säger Norge i princip. Skulle Storbritannien säga samma sak, så blir många av de här problemen som jag nämnde lösta. Men det vill de ju inte, för då förlorar de en stor del av poängen med att lämna EU. Andra problem kan lösas i andra avtal. Det har mer med tullar att göra och så. Ni ser en turkisk och en ukrainsk flagga där, så att jag inte går in på det. Men vi konstaterar att även om man fogar ihop det bästa av olika frihandelsavtal som finns, så kan det ändå inte lösa alla problem. Men det blir ändå vissa problem. Och det bästa man realistiskt sett kan räkna med är något liknande det avtal som EU har med Kanada som trädde i kraft förra året, CETA-avtalet. Och det avtalet är, om man är kanadensare, så kan man nog tycka att det här avtalet är jättebra, för det ökar möjligheterna att handla med EU väldigt mycket. Men om man är britt och är van vid att kunna handla helt utan handelshinder, ja, då är det stort steg tillbaka. Eftersom de här principerna som EU bygger på inte gäller längre. Så, ja, några slutsatser. Det är en komplicerad fråga, om ni inte visste det innan så... Det berör flera olika frågor som hänger ihop med varandra på ett invecklat sätt. Det kommer innebära, mest då på tullsidan, så omedelbart det är vissa kostnader och fördröjningar. Det jag har pratat om är mest den här tredje punkten, den permanent högre osäkerheten som kommer gälla i förhållande till Storbritannien. Men som sagt, även vissa omedelbara kostnader och fördröjningar kommer säkert uppstå också.
flera övergripande frågor hänger ihop med varandra. Det är svårt liksom att trassla ur dem från varandra. Ingen enskild modell löser detta. Det finns ingen enskild grej som man kan säga att det där skulle lösa allting. För det enda som löser allting är då att svandra EU i sådana fall. Och även ett ambitiöst avtal baserat på det vi har med Kanada. Om man lägger till lite till, det kallas ibland CETA++++. Man tar liksom verkligen fri att om man orkar för att göra det så ambitiöst som möjligt, kommer inte ju vara samma sak som att stanna i. Jo, den ska jag säga något om också. Precis, min sista bild. Sen är jag färdig. Om man då undrar, vill veta lite mer, vad kan jag som företagare göra? För jag har ju stått och sagt att de flesta företag förefaller inte förberedda faktiskt. Vi har inte på vår hemsida någon FAQ eller så, där vi försöker sammanfatta allt det här. Men vad vi har är det här, 42 frågor som företagen måste, eller ja, i alla fall borde ställa till sig själva. Den finns på vår hemsida. Och det är helt enkelt olika saker som man bör fråga. Har vi den här typen av verksamhet? Håller vi på med detta? Säljer vi det här? Och om svaret på någonting av det är ja, då bör man kanske titta lite närmare hur det skulle kunna påverka. Finns på vår hemsida. Vi har också en lista på ansvariga myndigheter och som ett sätt att visa hur stort den frågan är. Så minst 25 svenska myndigheter jobbar jättemycket med den här frågan. Allting från pensionsmyndigheten till högskoleverket till åklagarmyndigheten och oss och tullen och många andra. Vi har en lista på vilka det är. Så har man en viss fråga man är intresserad av så kan man hitta vilken myndighet det är som hanterar den frågan. Och det är här man www.commerce.se. Går man in där så hittar man en Brexit-portal till höger och där hittar man den här informationen. Och de här 42 frågorna, det tar bara några minuter att titta igenom. Och så att det är ganska väl investerad tid att ägna några minuter bara skrolla igenom de 42 frågorna och se om det är något som är relevant för. Ja, där tänkte jag nog sluta. Tack så mycket, Henrik. Och vi har fått en översikt. Jag kan säga att det är fantastiskt bra både frågebatteri och underlag ni har på er hemsida. Men vi ska ta upp och lyssna lite till företagets perspektiv, det stora bolaget. Så jag välkomnar Anders Ekblad och likaså lite mer tull kanske och exportteknik, Peter Hellman. Henrik, du får gärna sätta dig med herrskapet. Och så får ni slå på de här apparaterna, annars får ni skrika högt, Anders och Peter. Min är på, tror jag. Den är på, Peter. Är du med? Och först, Henrik, du har ju fått en liten introduktion, men Anders, vad pysslar du med på dagarna? Vad gör jag? Jag jobbar på AB Volvo, eller Volvo-koncernen, på strategiavdelningen med strategiska frågor då. Och har varit Brexit-lead, som du sa, sedan 2 år tillbaka. Det är ju andra grejer också. Mycket Brexit. Tidigare har du uttryckt det som att du äter Brexit till frukost, lunch och middag. Ja, det har hänt. Peter? Ja. Vem är du? Jag jobbar här på kammaren och håller på med tullfrågor bland annat. Det är den strategiska handelsfrågor. Och ibland så tar ju företag kontakt med mig och frågar hur påverkas jag? Och då säger jag, det vet inte jag. Jag vet inte vad du jobbar med. Det var det jag tänkte fråga dig om sen. Så ta inte samma svar där. Det vet inte jag. Det är inte så. Ja. Men som sagt, det är ju, som jag hör, det är ju väldigt osäkert. Personligen så hoppas jag ju liksom fortfarande på att man bara drar tillbaka den här artikel 50 och att vi får glömma alltihop. Det är liksom min stora förhoppning. Men den viktigaste frågan på handelskammaren naturligtvis, det är ju hur förberedda är bolagen? Vad är det man kan förbereda sig i? Tänker jag mycket ett bolag som verkligen har haft lite mer resurser än andra för att jobba med sådana förberedelser. Det är naturligtvis, i följd av er storlek, Volvo. Och om man skulle gå tillbaka lite i tiden, nu är det en väldigt omfattande fråga, men gå tillbaka i tiden till 2016, hur har ert förberedelsearbete sett ut? Sen 2016, jag skulle vilja säga att vi började för ganska exakt 2 år sedan, 2017. Då ställde vi oss den frågan, vad händer? Det är ju en process då. De röstade ju och sen så la de fram artikel 50 eller artikel 50 för att starta den processen. Och den går igenom, eller och gör fortfarande olika faser då. Men någonstans där hade man kommit igenom någon fas och alla var bra på banan tyckte man. Och då ställde vi oss den här
geniala frågan, men hur kommer det att påverka oss som företag, oss Volvo, nu när Storbritannien som första nation eller stat lämnar EU? Förut har det bara varit underordnade delar av ett land som har lämnat, men nu lämnar Storbritannien, och det är ju ganska stor ekonomi i världen också. Det har ju alltid legat topp 10, är det säkert någon som vet? Ja, topp 8. Topp 8. Nästan, det är 18% av EUs så budget. Hur kan den möjligen påverka oss då? Hur stor marknad är det för oss som koncern? Så vi startade då kvartal 4 2017 en liten studie där vi tittade på flöden. Vad har vi flöden in och ut? Hur ser det ut? Hur stor är vår kundbas och så vidare? Och nu vill jag bara förtydliga att AB Volvo är alltså inte personbilar. Det är de som blir till Ford som sedan sålde dem till Geely. Så de tar vi inte med skåpet. Vi har kommersiella fordon, det är lastbilar, till och med två brand som vi levererar till Storbritannien. Det är Volvo och även Renault. Så vi bussar, vi har våra konstruktionsmaskiner, eller gula maskiner, brukar många kalla dem. Och så Penta också. Så hur stor är den här marknaden för de här fyra bolagen? Och så tittar vi på om började skrapa lite också att vad kan detta få för konsekvenser, och det föranledde då till att i början på 2018 så startade vi fem arbetsgrupper som fick djupdyka lite, för vi sa att det kommer påverka oss ganska kraftfullt, men det var ingen som visste hur eller på vilket sätt, för de hade ju bara avsett att lämna EU men inte på vilket sätt. Som vi såg din bild här, hur blir det? Så då med den framförhållning som vi har hållit så skapade vi ett antal olika scenarier. Och det var allt från de kraschar ut med VTO terms eller de stannar inom EU. Så hade vi tre alternativ emellanåt som vi hela tiden använde som en struktur. Och sen så började vi ställa de här frågorna. Och vi bara tittade och undersökte och sånt där. Och precis innan sommaren 2018 så hade vi en jättestor workshop internt. Vi bjöd in alla våra bolag och enheter och gick igenom detta. Så efter sommaren 2018 så gasade vi på ganska rejält och ökade upp de här fem arbetsgrupperna till nästan 10 arbetsgrupper. Och dessutom tog vi med stödfunktioner som HR, legal eller legal, alltså våra jurister och sånt där också. Och sen så började vi massera det här med hjälp av ett program med en styrgrupp som kunde fatta beslut. För om vi fattar, för det var också någonting vi ställde oss frågan, om vi fattar beslut, hur lång tid tar det att implementera det? För det kan ju vara ledtid. Det finns exempel som vi lägger upp extra lager om vad det nu kan vara. Hur lång tid innan ett avtalsdatum måste vi trycka på knappen för att det ska kunna förverkligas i verkligheten? Så de frågorna ställde oss och sen så började vi jobba på. Och ett tag så var det väldigt mycket, i slutet på 2018 var det väldigt mycket folk som jobbade med Brexit-frågor. Och sen så då har vi ju kunnat faktiskt stänga en del av de här arbetsströmmarna. Men det vi hela tiden har brottats av, det är den här osäkerheten. Det finns ju kända frågor med kända svar, eller kända frågor man kan svara på. Det har funnits väldigt många kända frågor utan svar. Och den tredje klassen som vi har jobbat mest med egentligen, det är alla okända frågor som dessutom har okända svar när man kommer på dem. Och det här har vi hela tiden fått jobba på ett intelligent sätt. Både internt och även med experter externt. Men så vi har hållit på i 2 år nu. Sen är det då inte, det skedde inte än. En Brexit, jag tror att det var den 29 mars som man sa. Vad innebar det? Var det skönt? Eller är det bara frustrerande att man då skjuter fram på processen? Då var ni förberedda? Vill ni bara vi var rätt upptaggade då kan jag säga. Vi var förberedda, men det hade uppstått väldigt mycket friktion, väldigt mycket manuellt arbete inom många områden. Så att det blev en förlängning, först en kort förlängning som sedan blev lite längre, det har inte gjort egentligen, utan det är väldigt mycket, ta ett exempel, IT-system
som ska in. En del är lite äldre och andra är lite modernare och sånt där. Men allting ska förändras, man ska spesa vad som ska göras, det ska genomföras, det ska testas och sånt där. Mycket när det gäller tullklarering och den hanteringen av de uppgifterna. Så det har gett oss tid att komma ännu längre. Är vi helt färdiga? Nej, det tror jag inte man kan bli. Men vi är väldigt väl förberedda i dagsläget. Och Peter, du jobbar ju, du har ju fokus på tull och kan man säga handelstekniska frågor. Vad får du mestadels för frågor från bolagen? Det är ju mer handfasta frågor. Hur kommer det påverka oss från dag ett? Vad innebär det? Rörelsen sa innan här, det vet man ju inte, det beror på vad vi sysslar med. En sak vet vi ju med all säkerhet, det är ju att det kommer krävas förtullning från dag ett. Inte för att det kanske blir tullavgift, men det är rent skattemässigt. I vad Storbritannien faller ur skatteuppgörelsen så kommer det krävas förtullning för att reglera momsen. Och vi har ju det fortfarande, eller även idag inom EU. Om jag nu har en sändning som ska till Kanarieöarna eller till Åland så måste jag göra en exportklarering i och med att de inte är med i skatteuppgörelsen. Så att det är ju en fysisk hantering. Jag måste ha fakturan redan vid exporttillfället. Och jag måste tillse att det finns någon som kan göra förtullningen. Om jag inte kan göra det själv så behöver jag då ha ett ombud. I annat fall så blir det inte möjligt för mig att exportera varan. Jag har en fråga här. Ja. Det var länge sedan jag var med tull. Det var 8 år sedan. Men då tyckte jag verkligen, herregud, alltså, vad är det här för bransch? Liksom? Man kan knappa in startnummer och grejer. Alltså är inte det en bransch som är dags att automatiseras helt? Men det är på gång att automatiseras. Ja, men liksom, för allting borde ju helt automatiseras. Men det tar lång tid. Man har liksom automeringsgrupp eller så. Ja, man har bara tittat på nya UCC, alltså nya tullagstiftningen som kom först, alltså nya tullagen som kom först i maj 2016. Då hade man ju målat allting som skulle vara i ett gemensamt system till 2020. Mm. Det är ju framflyttat till 2025 nu. Ja, jo, jag kan tänka mig att det är liksom en bransch som, alltså det borde ju vara någonting som man bara vet om någon månad så bara automatiserar hela tullagen. Alltså, det ringer någon modul extra i SAP så att automatiskt kan vara klar, den ska bara testas. Det är ju tull, det kan kommentar. Det är den perfekta alla vägen. Sker man idag redan nu så kan ju datorn läsa igenom, läsa fakturor bättre än människa kan göra. Sen har du en annan sak, det är beroende på vad är det för produkter du handlar med. Ja. Det vi inte tänker på idag, det är ju att vi har en mängd produkter som inom EU rör sig fritt, men utanför EU kräver tillstånd eller kräver på något sätt ett tillsyn. Till exempel varor med dubbla användningsområden som innefattar väldigt mycket vanliga varor. Där jag kanske inte, det är inte fritt fram att exportera längre till Storbritannien i det fallet. Nej, absolut. Jag kan tänka mig där, och även där kan vi kanske använda AI. Liksom. För den har ju bättre analysförmåga att se okay, var kan den bara användas och ha ännu mer parametrar än vad människor kan ha i det. Och när vi pratar om tull så finns det en annan stor fråga i det här fallet. Det är hur klara är britterna? För britternas tulldatasystem, det gamla, det slår ju taket som det är nu. Mm. Och då har man försökt implementera ett nytt system som heter Customs Declaration Service, CDS. Och det har man inte fått igång ännu. Så man kan de facto inte hantera rent alltså tekniskt, IT-mässigt, om vi skulle ha en hård Brexit. Det är 2 dagar kvar. Ja, det är sant. Jo, absolut. Man kan väl bara konstatera att det är ju en bland flera konservativa branscher. Där det förhoppningsvis kommer hända en hel del. Ja, det hoppas vi alla. Henrik, du var inne på en del i presentationen. Men och ni har ju väldigt bra råd på hemsidan. Ni jobbar mycket med råd till företagen från Kommerskollegiums sida. Men vanligaste frågorna från företagen till er sida om du skulle få en fråga rätt av, alltså vad behöver vi göra, vad är det viktigaste för att förbereda oss, vad tänka på? Ja, nej, men det oroväckande är väl att vi får inte så många frågor, och det var det när jag var på det här myndighetsmötet för några veckor sedan, så sa jag varandra myndigheter precis samma sak också, och det är det som vi bygger det hela på, att vi säger att vi tror inte företagen är förberedda, därför att antingen så är de väldigt väl förberedda och har ställt inga frågor för de har redan förstått allt detta. Men det är mer sannolikt att de inte ens förstått vad det är de ska förstå, så de kan inte formulera frågan. Problemet är att även om de skulle kunna det kan vara så vi och många andra myndigheter ofta inte svara på frågorna, eftersom väldigt många frågor har inget svar, utan det är
Vi får se vad britterna gör, vi får se hur det här kommer tolkas och så vidare. Och så vidare. Det blir väldigt, väldigt svårt. Men några relativt konkreta saker, en väldigt konkret sak som kan vara intressant att veta om man är importör. Som vi skriver om bland våra 42 frågor här. Om du har importerat bara från Storbritannien, då är du illegalt distributör och har inga större juridiskt ansvar för varan. Om du importerar den efter de lämnat, då är du importör. Då har du stort juridiskt ansvar för varan. Är det fel på varan eller exploderar eller något sånt, då är det du som är juridiskt ansvarig, inte någon annan. Det är ett exempel. En mycket mer osäker sak, men som man också ska tänka på, att det inte är självklart, eller rättare sagt, det är självklart. Att om ni ska skicka data som på något sätt innehåller personlig information till Storbritannien efter de lämnat, så måste ni ha med en klausul där personen som berörs, om det är en patient till exempel som går med på att skicka medicinsk data till något sjukhus i Storbritannien, så måste klicka in en liten ruta där. Annars är det illegalt, för jag är inte jurist som sagt, jag kan inte tala om exakt vad det är för en lag ni bryter mot, men man får inte som en grundprincip. Så får man inte föra ut data som gäller personligt känsliga uppgifter ut ur EU. Det är inte tillåtet. Sen kan man få tillståndet i alla fall. Men då måste man göra någonting för att få det tillståndet. Man kan inte bara tro att det är business as usual, för då begår ni ett brott om ni bara fortsätter skicka data hur som helst. Men exakt hur det ska gå till, det kan inte Datainspektionen svara på ännu, som är den myndighet som är ansvarig för detta. Så att även enkel information till era kunder och leverantörer och så i Storbritannien kan bli svårt att skicka dagen efter, för ni måste tänka när ni skickar stora mängder data hit och dit, för ni kan inte få skicka dem. Tyvärr, ingen vet riktigt hur det här ska funka heller riktigt än. Andersson, kommentar. Ja, just här med data. Vi annonserade faktiskt häromdagen att vi har nu 1 miljon uppkopplade fordon. De är uppkopplade och skickar data. Så redan där uppstår problematiken. Var står serverna som samlar ihop datan och så vidare, och vad gör vi med den och vad skickar vi intelligenta analyser som man gör där. Och dessutom då så har vi ju frågan, är föraren som sitter i fordonet eller fordonet där registrerat hos någon, hur påverkas det? Och förare till ett fordon, om det nu är en lastbil som kör gods, så kommer vi faktiskt att lämna EU då och köra in i Storbritannien om de nu lämnar. Och vice versa. Så vad händer då med all den här informationen? Och det är just de här frågorna som vi kontinuerligt har fått brottas med. Praktiskt, vad händer? Vi har transportörer som transporterar våra produkter och delar. Några av dem har nu deklarerat att vi kommer inte att lämna mainland EU. Vi kommer inte att köra över till Storbritannien. För vi vet inte om våra fordon fastnar, om vi får med våra släp, om föraren kommer tillbaka. Så vi går tillbaka till gränsen. Vi hade en fråga här nere, tror jag. Det var ju anslutning. Ja. En jordnära men ganska praktisk fråga. Jag fick uppgifter från en brittisk leverantör att man kan inte använda Europapallsystem, utan man måste ha värmebehandlat trä i allt emballage som man har till Australien till exempel. Är det någonting jag... Det stämmer. Det stämmer, ja. Så Europapallsystemet faller? Ja, Europapallsystemet, men det blir att du måste följa det som heter ISPM 15. Ja, men det är inte Europapallet, den är inte värmebehandlad. Ja, det finns sådana som är värmebehandlade, men du får betala för dem. Ja, så du kan inte använda en returpall i det fallet. Nej, och man kan inte använda engångsemballage. Nej, det blir ju kontentan av det hela. Så det blir en fördyring i det fallet. Ja, vi tar oss till Krimme lite frågor här. Ja. Det är bra. Vi har pratat om hur svenska företag är förberedda. Hur är det på i andra änden? Hur förberedda är de i Storbritannien? Inte alls. Är det verkligen så? Nej, det finns ju en utredning om det som britterna har gjort. De säger att det är cirka 180 000 företag i Storbritannien som aldrig gjort en förtullning någonsin. Motsvarande i Sverige är 5 000. Ett sätt också, om vi går in på ditt område här, med de här EOR-numren som man måste ha för att överhuvudtaget förföra vara in ute vid EUs gräns. De flesta brittiska företag som skulle behöva det har inte sökt det ännu. Och därmed så blir det stopp. Det är ingen gråzon, utan det blir verkligen totalt stopp om de inte söker det. Och om det skulle man kunna se som en indikation på att det är andra grejer de också borde göra, som de inte heller gjort, så tolkar jag det som att
brittiska företag inte alls förberedda med. Och jag kan ge vårat perspektiv, de här i årinumren som bubblar lite då och då. De ansökte, vi var klara i januari i år. Sen har vi ett globalt företag. Vi har inte jättemycket produktion i Storbritannien. Vi har en typ av produktion i Skottland med så kallade rigids. Det är riktigt stora lastbilar för gruvdrift. Däcken är sådär som man får fyra meter höga. Men så det är den enda produktionen vi har där. Men dessa produkter exporterar vi ju från Storbritannien till övriga delar av EU och övriga världen också. Men alla andra produkter som man nämnde förut är vi tvungna att skicka dit. Samtidigt har vi en massa leverantörer. Och det här blir ju väldigt mycket så att vi har ju hela tiden fått ställa frågor. Är ni förberedda? Har ni det här? Kan ni göra det här? För hela den här industrimekanismen som vi försöker ratta, vi vill ju helst inte att den ska sluta ticka. Den måste ju ticka på hela tiden. Man talar lite om akronymer eller på att säga i år i nummer och annat. AIO är ju något annat som det talas en hel del om. Peter? AIO är ju ett system, men det är inte en svensk uppfinning som Lars Karlsson låg bakom. Authorized Economic Operator, alltså en godkänd ekonomisk aktör. Och det är ju att du certifierar dig egentligen för tullättnader och säkerhet. Och det är ett system som även britterna har anammat på det här. Och då försöker man ju få brittiska företag och gå in i detta. Man ska veta att britterna har ju varit väldigt ska säga, avvaktande, och det är oerhört få brittiska företag som är AIO-certifierade överhuvudtaget. Jag trodde att britterna var mer på det här med AIO tidigare än övriga Europa. De har backat tillbaka kapital, så det är väldigt få brittiska företag. Hur viktigt är det för svenska bolag att tänka på det med AIO? Hur mycket underlättar det? Ja, det är ju underlättande så tillvida att man erkänner varandras standarder i säkerhet. Och där kommer vi in på nästa som vi inte vet idag när det gäller Storbritannien. Det är hur kommer vi klassa Storbritannien efter ett Brexit? För Storbritannien är inte med Schengen-samarbetet. De ligger utanför Schengen. Så i ett worst case scenario så kan det ju krävas att vi måste föranmäla gods till och från Storbritannien. Vilket vi inte behöver idag. Har ni kollat på hur Nederländerna har gjort? Jag menar, de har lite mer än nu. Det är problematiskt med bron och tunneln och allting. Ser alla höra? Jag tänker om ni har kollat med nederländska företag och Nederländerna hur de har gjort. För jag tänker att de är ju ändå handelsmän, så de borde ju ändå liksom ha en tanke till. Kanske en liten hemlig tanke i alla fall. Det roliga är ju att det är mer än 1000 företag, brittiska företag, som flyttar till Nederländerna nu. Och Nederländerna, de har ju anställt folk, så då börjar vissla om det. I Rotterdams hamn så har man ju anställt 100 tullare, bara Rotterdams hamn. Hur mycket har svenska tullen anställt? 25? Nej, 80 tullare. Ja, det är så pass. Ja, 50, de fick budget för 50, jag tror de har anställt 80. Det är hela Sverige. Rotterdams hamn är 100. Den frågan, för det är lite tillbaka till vad du talade om, Henrik, där, alltså övriga EU, hur mycket en organisation som Kommerskollegium, hur mycket tittar ni, hur mycket kommunicerar ni med andra länder, organisationer? För där såg vi till exempel i tidigt skede såg vi att Irland var ju, jag tror att det hette Enterprise Ireland, som är motsvarighet till Business Sweden, var ju ganska tidigt på att göra en form av verktyg för bolagen, hur man kan förbereda sig ganska specifikt per bransch. Hur mycket samarbetar man? Har du några tips på sådana andra organisationer i EU som man kan kika på? Nej, ja, så vi... Det är ändå 20 dagar kvar, men... Nej, vad sa du? Ja, det är ändå 20 dagar kvar. Ja, nej, men vi har nog pratat så mycket med andra än just britterna själva. För britterna själva är väldigt måna om att prata med oss och med andra länder också. Så vi har ganska ofta delegationer från britterna hos oss den här veckan. Eller den här nästa vecka så har vi dels City of London, som är branschorganisationen för brittiska finanssektorn. Och sen så har vi brittiska kulturdepartementet, som är de som har hand om datafrågor. Just det här som vi pratar om, rätten att flytta data och digital information kors och tvärs för gränser. De kommer till oss, och det allmänna intrycket vi vill oftast få av dem är att de inte kan det här så bra som de borde. Att vi upplever inte alltid att de, väldigt många frågor man har de inga svar på. De vet inte, ibland så är det helt uppenbart att de inte tänkt på det vi har frågat om. Och så blir
inte jätteimponerade direkt. Jag känner ofta att de inte är så väl förberedda som de borde. Men vissa, det har nog blivit bättre. Men i början var det väldigt otydligt. De här människorna som var satta att genomföra utredet ur EU visste inte alls hur det skulle gå till. Och det hade ju till stor del också med att de som drev kampanjen för Lämna förväntade sig inte att vinna. De förväntade sig att förlora för alla opinionsmätningar visade att de skulle förlora. Så det fanns ingen direkt plan vad ska vi göra när vi lämnar, utan vi ska bara lämna sen efter att de funderar ut hur det här ska gå till. Vad säger du, Anders, utifrån det här med myndighet och organisation, hur har stödet sett ut i Sverige? Är det, får ni bra stöd ifrån olika parter? Har du några tips? Ja, vi har ju en väldigt bra dialog med flertalet, men vi kan ta ett exempel som vi sprang på ganska tidigt. Det är ju så, för att kunna sälja en produkt, ett kommersiellt fordon, så måste det vara certifierat för EU. Det vill säga både motor och fordon måste vara det. Och då använde vi för ett par år sedan ett bolag baserat i London. Så första frågan, den kända frågan var naturligtvis då, kan vi fortsätta använda det här företaget? Och då blev svaret förmodligen inte då. Eller det måste ju förhandlas huruvida de kan certifiera. Om nu Storbritannien lämnar EU, kan detta företaget fortsätta att utfärda certifikat för det de har lämnat? Ja eller nej? Och det fanns ju inga svar för 2 år sedan. Det fanns inga svar. Så vi bjöd in vd:n för det här företaget och hade en jättekonstruktiv dialog. Hon som var vd var dansk. Hon sa, jag vet inte ens om jag kommer kunna jobba kvar som vd för det här företaget. Men låt oss sätta oss ner och konstruktivt titta på detta då. Sen när man bara riva i det, så kom man också på att det är ingenting som då styrde upp att de certifikaten som var utställda, alltså historiska avtal, huruvida de skulle gälla för våra produkter eller inte. Så listan blir ganska komplex, och det här att det är ingen som sitter på ett svar. Så man får presentera det, och sen så får man få alla myndigheter att titta på det, och stödet i detta fallet har varit suveränt. Så har man kunnat ticka av allt eftersom då. Och sen i slutkanten så är det så att man kanske tar fram ett förslag, sen får respektive EU-land då godkänna att ja, vi signar det här. Och till den punkten har vi kommit nu då. Så det har skapat en väldigt massa merarbete, men med den framförhållning som vi har haft då, så har vi haft möjligheten att slutföra det mesta då. Och detta var ett av dem som vi har rott i hamn då. Vilka faktorer är det som Volvo ser som mest problematiska? Alltså man ser dels det, vi talar om tullar, det kan bli köer, alltså på kort och lång sikt. Vad ligger de största utmaningarna på? På kort sikt så skulle jag vilja säga att vi är oroliga för logistiska effekter, alltså fördröjningar, förseningar, vi kommer inte fram, det blir stopp, det finns inte papper, systemen funkar inte. Ja, det blir sådana enorma köer, så att även om du sitter med rätt papper, rätt information och allting, så kommer du inte fram, för det är miljoner med andra framför dig som kanske inte har rätt förutsättningar. Och det är inte alla som har koll på att åkerierna eller de som transportörerna eller de som är förare kanske inte ens får åka in i Storbritannien i framtiden om de inte har vissa tillstånd och sånt där. Så det kan hända så mycket. Så det där kortsiktigt kan det skapa väldigt mycket störningar logistiskt. Det där kommer ju försvinna med tiden. Jag menar, allting kommer ju att tunas in så här, och sen kommer det bara flyta på. Inte för att det är helt smärtfritt idag heller, men det går ju att hantera idag. Långsiktigt skulle jag vilja säga att det kommer vi nog inte att se som ett stort problem. Vi är ju ett globalt företag idag. Vi gör handel med gud vet hur många länder på olika sätt. Så vi är ganska väl förberedda för framtiden då. Men just det här, ja, friktionen som uppstår vid ett eventuellt utträde då. Du ser det mycket som det är en övergångsperiod, ja, nu. Ja, ni kommer lika mycket affärer med UK om 5 år. Ja, kanske mer. Kanske mer, ja.
Vad säger ni andra om det? Tror ni att det är långsiktigt så... Jag tror att vi i Sverige är bättre rustade än många av de europeiska länderna. Just beroende på att vi har Norge som granne. Norge är en stor handelspartner för oss. Vi är vana vid att hålla på med tullklarering. Vilket man kanske inte är på samma sätt i Frankrike, Spanien eller liknande länder. Och det kan ju bli en fördel för oss i Sverige att vi kanske är lite bättre rustade. Så vi kan ta marknadsandelar istället. Så det är inte bara negativt i det här fallet. Men helt klart är att logistikkedjorna kommer att känna på rätt mycket stress. Och det kommer bli med största sannolikhet längre transporttider. Jag hade en fråga där nere. Ja, får en mikrofon. Jag tänkte på det med transporter. Vi sitter ju ganska en grupp i världen. Så att, hur, finns det några generella rekommendationer om det blir en Brexit här? Hur man ska agera om man har först och främst ska du prata med din motpart i Storbritannien, för det är två parter som ska vara överens i det här fallet som ska göra sitt jobb. Du ska ju då se till att det blir exportklarerat ut ur EU eller ut ur Sverige. Det är väl en ganska smal sak. Det är ju det som ändras för dig rent praktiskt idag, det är att du måste ha en faktura vid exporttillfället. Men sen gäller det ju att din brittiska motpart gör sin del. Jag tänkte på det här med fördröjning. Ja, där har vi ju en annan grej som är svår att hantera. Idag så passerar det ju ungefär 10 700 fordon per dygn via Dover. Så det är en oerhörd mängd. Har du varit i Dover? Det är alltså det är en ganska fattbar stad och de har ju inte direkt några uppställningsytor där. Och då är det ju ganska troligt att de flödena som idag går söderut och via Engelska kanalen kanske vänder uppåt och söker alternativa vägar och belastar då linjen Göteborg-Immingham till exempel. Och då kommer vi med stor sannolikhet att åka ut för väntetider. Det här har inträffat en gång tidigare, jag vet inte om ni kommer ihåg det, 2017 så strejkade de franska hamnarbetarna. Vilket ledde till 20 mil långa köer nere i Kent, som det området heter. Alltså 20 mil som tog veckovis att lösa upp. Och det gjorde att DFDS färja ifrån Göteborg, det blir ju väntetid på den. Du kan ju få stå och vänta 3-4 dagar innan du kommer ombord. Det tror jag blir ett tänkbart scenario. Ja, jag har ett bra exempel till, som, och det gjorde vi 2017. Det finns ju en tunnel också. Jajamän. Man kan köra och även tåg kan ju åka där. Men jag tittade på det här med... Det finns statistik från Eurotunneln, så jag tog den statistik som var tillgänglig och tittade bara på lastbilar, alltså som transporterar någonting. Det går ju hur mycket som helst från södra Europa med frukt och grönt och sånt där. Så det är en hårt belastat, eller hårt belastat tunnel. Och kan man se det på statistiken, och det är så här, och beläggning, eller trafikbeläggningen är så här, och idag stannar kanske i genomsnitt, eller då stannar kanske en lastbil i genomsnitt 20 sekunder vid gränsen. Om man säger så, men om någon lämnar EU så måste de sätta upp en tullgräns, säg att, för att underdriva lite, säg att de går från 20 sekunder till 2 minuter per fordon. Hur lång tid tar det då innan vi har en stillastående kö från Dover till Paris? Med bara lastbilar. Och jag fick det till 3 dygn. Och det är då man kan titta på en webbkamera som ser hur fint trafiken flyter på i 30 km i timmen idag. Tål att tänka. Man kanske inte undrar på sin lastare. Jag tänker man på det här. Ja, i genomsnitt är det väl ungefär 50-55%. Det är mycket same-day-leveranser mellan Holland och Villa, men de är inte fulla. Nej. Men det är ju faktiskt billigt liksom, så man kör ju ändå same-day. Men det, ja, det är helt sant. Hur ser du för folk med leverantörer i Storbritannien? Ja, hur har ni... För det, som sagt, det är ju lika viktigt där. Ja, vi har ett antal... Vi har ganska många leverantörer
i Storbritannien som föder våra fabriker på fastlandet i EU med delar som vi plockar ihop och sen så skickar vi tillbaka färdiga produkter. Så vi är naturligtvis oroliga för det flödet av delar också. Att det ska störa vår produktionsmaskin eller våra fabriker. Men å andra sidan så kan jag säga så här att om man ska se positivt på det här nu, och det jag gillar att titta lite positivt på det, är att vi har fått jobba med alla våra leverantörer. Vi har ställt frågorna till dem. Kan ni, har ni, vill ni? Vill ni inte, kan vi få hjälpa er? Så vi har kommit så nära dem nu så att jag vill säga att våra relation med leverantörerna i Storbritannien har aldrig varit bättre. Dessutom har vi från ett legalt perspektiv fått gå igenom alla kontrakt också. Och det är inget man gör en handvändning. Och det kanske man inte gör bara för att det är kul då. För en leverantör kan ju ställa sig frågan, varför ska du titta på mina eller våra kontrakt? Ska du riva upp dem? Men nu fanns det ju faktiskt en anledning till att göra det. En ganska uppenbar anledning. Så det är lite vårstädning i kontrakt och även relation med leverantörer. Det är positivt. Följdfråga där då. Det måste ju finnas massor med leverantörer i Europa och Sverige som har de här problemen. Har ni varit kunna gå in och stötta dem i deras arbete mot Storbritannien? Menar du att ha leverantörer som finns på flera orter, är det flera länder? Ja, ni har leverantörer i ett EU-land. Ja. Som i sin tur har leverantörer i Storbritannien. Ja, du menar, alltså de har underleverantörer, alltså våra leverantörer och underleverantörer. Ja, det har vi också fått gå in och stötta dem med och ställa frågor och ta fram frågebatterier och sånt där. Så ja, där kan man ju prata om flera olika nivåer och det kan bli rätt otäckt i slut faktiskt. Men det är ju intressant om det är en stor del av arbetet just nu. Jag har ju många underleverantörer här i Västsverige. Är det en rejäl dialog med dem också kopplat till Brexit? Både? Ja, det måste vara. Ja. Så är det ju. Och det är de här okända effekterna som, nej, vi kan inte ställa de här frågorna till alla leverantörer i alla led till att ta slut till liksom råvaruleverantörer i slutkanten. Det kan vi inte. Det kräver för mycket tid och personlighet. Så, nej. Peter? Det finns ju en tanke man ska ha också. Det är ju det att EU har ju ett antal frihandelsavtal i världen. För att vi ska kunna nyttja de här frihandelsavtalen så gäller det att det är ett EU-ursprung. Och då kan det vara att jag handlar varor från Storbritannien idag som gör att jag med gott samvete kan säga att det är EU-ursprung. Det kan vara delar som går in i min process, alltså jag köper komponenter som går in. Och efter ett Brexit så kan det kanske hamna i den situationen att jag kan inte hävda EU-ursprung längre. Så att mina produkter kan inte uppbära ett EU-rättscertifikat, vilket gör att plötsligen så blir de tullfria. Från att ha varit tullfria, tullpliktiga in i det landet dit jag exporterar. Och det kanske, då kan jag bli tvungen att hitta en leverantör inom EU istället. Kan vi börja här? Ja. Jag tänkte på long-term declarations. Man har ju kunnat innan att det blir Brexit. Nej. Kort svar. Jag vill kolla. Tror du kommer att bli några undantag just med läkemedel? Det har man redan sagt faktiskt. Ja, sagt, ja. Okay. Bland annat cancermedicin har man. Ja, det finns ju ganska många mediciner där. Men Läkemedelsverket som de här bland myndighetsmötet som jag pratade om, de sa just läkemedel tror inte är problemet, men det finns en annan produkt som är kopplad till läkemedel, men läkemedelsteknisk utrustning, alltså typ röntgenapparater och allt sånt, där tror de att det kommer uppstå brist. För att många av dem certifieras i Storbritannien, sen ska de säljas över Europa, deras certifikat kommer att inte gälla längre, tror jag inte, jag har förstått som. Så det kommer bli en viss brist på sjukhusen, på viss sån här utrustning som faktiskt kan vara ganska viktig. Det var deras bedömning. Jag tänker också förtydligande kopplat till att om det nu blir en Brexit så har vi ju också en transitionsperiod. Till om 2020. Det blir ett avtal. Om det blir ett avtal, ja. Hur ser den ut? Om det nu blir ett avtal. Det är slutet 2020, va? Ja, den är väldigt enkel att läsa ut. För skulle man få igenom ett avtal, skulle det avtalet som finns nu gå igenom, så blir det en övergångsperiod fram till som sagt slutet nästa år. Och under den perioden så händer absolut ingenting utan att britterna förlorar sin rösträtt i EU-sammanhang. Men på alla andra perspektiv i
vill säga alla perspektiv som är relevanta för ett företag, så är de fortfarande kvar. Då börjar inte problemen infinna sig från 1 januari 2021. Och det kan dessutom förlängas lite ytterligare. Men det bygger som sagt att det blir ett avtal. Jag tittar ut om det är några frågor. Det är liksom solklart alltihop. Du var inne på, Anders, jag bara ändå, ser ni ändå några positiva effekter nu då, av Brexit? Du nämnde det. Jag kan fortsätta. Ja, du kan fortsätta, okej. Okay. Alltså, vi har fått genomlysa hela vår verksamhet i alla affärsområden och med leverantörer. Och jag kan lova dig att vi är så spänstiga i Storbritannien nu, i rent organisatoriskt och liksom förberedda mentalt, så att det gör mig jätteglad faktiskt, för det är positivt. Och sen är våra kunder i det är en stor marknad för oss. Och det blir naturligtvis en strategisk fördel om vi kan, oavsett vad som händer nu, fortfarande hålla våra löfte gentemot kund. Att till exempel på en del service och reparation så har vi att det ska kunna göras inom 24 timmar. Och då krävs ju reservdelar. Och det är inte alltid man har dem på plats, utan man måste skicka dem från en centrallager i någonstans i Europa till Storbritannien för att sedan använda det då. Har vi satt upp extra lager i Storbritannien? Ja, det är klart vi har gjort det. Och vi har bestämt för hur lång period det ska räcka i normal förbrukning och så vidare. Men det, och igen då, så vi hoppas ju att vi kan få nästan bättre förtroende hos våra kunder och på lång sikt faktiskt kanske öka vår marknadsandel i Storbritannien. Nöjda kunder. Vi närmar oss. Ja, du får en. Ja, det var en kommentar där. Per. Man kan väl inte se det så här. Det är möjligt att vissa företag kommer vinna på det, och möjligtvis vissa länder också. Sverige som sagt, som handlar mycket med Norge, som du sa innan, är ju mer bättre förberedda än andra länder på. Så men jag tror ändå att man ser det som i så fall en större andel av en krympande kaka. Därför att det är möjligt att Sverige som land kan få en större andel av den här kakan, men kakan kommer krympa. Därför att på grund av den här osäkerheten som jag pratar om, så jag är ganska övertygad om att handeln med Storbritannien på lång sikt kommer minska. För att företagare hatar osäkerhet. Och den här osäkerheten som lägger sig, som inte är extrem, det är inte det är frågan om, men ändå som blir större än för andra länder, kommer minska handeln. För att all forskning tyder på att när osäkerheten minskar, så ökar handeln. När man ingår ett frihandelsavtal med ett land, så vet företagen att det är de här reglerna som gäller permanent. Och då blir det bra, stabila villkor. Då kan vi handla mer med det landet. Och när det minskar osäkerheten, då måste vi anta också att handeln på sikt kommer minska. Så jag tror att Storbritannien kommer bli en mindre viktig handelspartner på oss framöver. Men det kommer fortfarande vara en viktig handelspartner. Men jag tror som sagt, mindre andel av en, men till större andel, men av en mindre kaka, tyvärr. Det är det som blir lite fascinerande med den brittiska regeringens egen analys. Det är ju att om man skulle krascha ut ur EU, och det är deras egen analys, det är att jag tror att det var på 5-årsbasis så skulle ekonomin krympa med ungefär 9%. Och den egna analysen. Så det är man tydligen... Det är deras egen analys, ja. Precis. Det är andra som är mycket hårdare om det. Ja. Vi ska avsluta. Jag tänkte bara att vi tar från var och en av er väldigt kortfattat ett par meningar. Prognosen framåt, vad kommer att hända? Apropå avtalslös, krascha ur, dra tillbaka hela artikel 50. Och ska vi börja med Henrik? Vad som händer här? Ja men det, jag hörde en journalist som uttryckte ganska roligt. Han sa att everything is possible but nothing is likely. Och det är ungefär så det är, som sagt, alla enskilda scenarier, man kan räkna på 5-6 olika scenarier, alla är osannolika, men det är klart att något kommer ju ändå hända, för det kommer för all framtid bara stanna just där det är. Det mest sannolika är väl i så fall att det skjuts upp ytterligare en gång. Och sen blir det val i Storbritannien förmodligen i december, och det skulle kunna lösa vissa saker, för det beror på vilka som vinner det valet och vad de vinner, så skulle det kunna hända någonting efter det. Att de går tillbaka och söker att lämna, eller att de förhandlar fram ett avtal som går igenom den här gången. Men de kan också efter valet sitta ungefär samma station igen. Så att, ja. Anders? Jag har slutat tro på någonting. Ren andligt eller bara... Ja, det är ju därför vi är här. Nej, men för oss spelar det ingen roll. Det är när de gör det, vad de gör det. Vi tycker det är lämpligt att de gör det nu. Fortsätter vi kommer det bara kosta ännu mer.
Och sådär. Men vi har kommit till en punkt där vi är förberedda. Så det spelar faktiskt oss ingen roll längre. Nej. Peter? Jag tror inte att britterna kommer med något vettigt förslag. Och frågan, och stora frågan är, kommer EU acceptera det? Det kanske är som så att det är bättre att kasta ut britterna en gång för alla. Och gå därifrån och få ett vitt papper utgå ifrån. Så jag tror inte att britterna kommer med något som är vettigt. Och jag tror inte att EU återigen har råd egentligen att förlänga det. Tack, då vet vi alla precis vad som kommer att hända, precis som vi visste när vi kom in här i rummet. Tack så hemskt mycket för panelen. Och ni är kvar lite för eventuella frågor. Tack så mycket.